är alltså idéhistoriker och idéhistoriker brukar intressera sig för vetenskapshistoria. Och inte bara just vetenskapshistoria, men även också hur vetenskapen så att säga förhåller sig till andra samhällsområden. Det kan vara det politiska livet eller det ekonomiska livet eller kulturklimatet eller religiösa tankevärldar. Och som historiker så vet man att det här är någonting, de här gränserna, de förändras över tid och omförhandlas hela tiden. Och även om jag då är idéhistoriker i botten så har jag då dykt ner i någonting som Staffan nu sa är väldigt, väldigt modernt. Men jag använder ungefär samma angreppssätt som idéhistoriker gör och ser på det här just som ett gränslandsfenomen. Det kommer ju ur buddhistisk, flertusenårig buddhistisk lära och praktik. Och sen så har det nu under de senaste 20-30 åren, kanske senaste 20 framförallt, anammats av västerländsk medicin och vetenskap. Och så har det samtidigt populariserats i väldigt hög grad och också kommit ut på någon sorts kommersiell arena eller en populär kulturell marknad. Och det är lite intressant att följa bara vad blir mindfulness i de här olika sammanhangen. Även om jag mest hittills har sett på vetenskapliggörandet av mindfulness. Och ordet mindfulness är då en engelsk översättning av pali-ordet sati. Och det översattes till engelska på 1880-talet. Och det är också det som jag tror används i svenskan också. Det har gjorts ett försök att översätta det till medveten närvaro. Men om man ser på hur vi talar om mindfulness även här i Sverige så är det just mindfulness som vi använder. Det ordet. Och vad är då det? Ja, det jag studerar det är just att se på hur många olika betydelser mindfulness är. Och därför blir det väldigt förmätet av mig just att säga vad det är. Så det kan jag ju egentligen inte svara på. Det jag kan säga är att det finns väldigt många olika versioner av mindfulness. Och förståelse av vad mindfulness är. Men en sån här ganska så dominerande sätt att förklara det och begripliggöra det på, det är att säga att mindfulness handlar om att framförallt då genom meditation odla en sorts uppmärksamhet som riktas mot nuet. Och att den här uppmärksamheten också präglas av öppenhet, acceptans, med det man brukar säga en icke-värderande eller icke-dömande inställning. Och så brukar man också säga att mindfulness, om man förstår det på det sättet, kanske man också förstår bäst genom att se på vad det inte är då. Och det skulle kunna vara vårt normaltillstånd, där vi alldeles oftast är så att vi inte riktigt är uppmärksamma på det som händer just här och nu, utan vi funderar framåt på det som ska komma efter det här föredraget eller vad vi ska äta till middag eller oroar oss för vår karriär eller vad det kan vara som finns där i framtiden. Eller tvärtom ältar det förflutna eller tänker på vad någon har sagt och sådär. Och att vi också inte vanligtvis inte har en icke-värderande inställning utan att vi ser på något sätt verkligheten genom ett raster av idéer och värderingar. Så då tänker man sig att tränar man upp förmågan till mindfulness så blir man mer medveten om sina egna tankar och känslor som varande just tankar och känslor medan man har dem. Och att man så att säga får ett större utrymme att på något sätt relatera till sig själv och därmed också får in fler perspektiv, kan fatta klokare beslut och också må bättre. Så det var min lilla crash course i vad mindfulness är, så som det brukar förklaras i olika publika sammanhang i alla fall. Som många vet, eller som säkert ni här vet också, så har det fått en enorm spridning. Och jag tittade bara på några nyutkomna titlar. Vilket håll ska jag peka med den? Där. Jag kör här istället. Några nyutkomna svenska titlar. Då har vi Mindfulness för föräldrar. Mindfulness för hjärnan, det kan vara bra för hjärnan. Mindfulness för att klara av att föda barn på ett bra sätt. Mindfulness för att bli lycklig. Mindfulness i skolan. Mindfulness för att gå ner i vikt. Mindfulness i jobbet och få mer effektiv i jobbet.
mindfulness för att stressa mindre. Och så såg jag här om dagen i en av våra större kvällstidningar att vi har mindfulness för att klara julstressen bättre. Vilket kändes lite i linje med detta då. Betyder då den här spridningen att alla mer eller mindre har gått och blivit buddhister? Nej, det tror jag inte man kan säga. Och när man konsulterar vetenskapliga arbetena och litteraturen som är det som jag har tittat närmast på, så kan man ju se att det här mötet då mellan buddhism och vetenskap, det beskrivs väldigt mycket då som ett möte mellan öst och väst, och det här är ett lyckligt äktenskap mellan buddhism och vetenskap. Och på den här bilden så får det personifieras då av Dalai Lama, som då har en långvarig vänskap med mannen här längst till höger, som är Richard Davidson, en av den neurovetenskapliga mindfulnessforskningens främsta namn. Och det här idén då om att buddhism och vetenskap går ihop på ett fint sätt, det är egentligen det har en lång historia, den idén. Det finns en lång historisk diskurs om detta som växer fram under andra hälften av 1800-talet. Och vi har olika då aktörer som har förespråkat detta, och då har man gjort det väldigt mycket i kontrast till kristendomen. Och de har menat att den kristna idén om en gud som är personlig och som belönar eller bestraffar människan, och också den kristna idén om en odödlig själ som överlever döden, frånvaron av detta i den buddhistiska världsbilden skulle då göra buddhismen mer kompatibel med en vetenskaplig världsbild. Men också att man har sett någon sorts likhet eller syskonskap mellan den förmodat objektiva vetenskapliga observerande metoden och de kontemplativa praktikernas och teknikernas sätt till att odla en sorts självobservation och vara medveten om de egna erfarenheterna. Att det här också är kompatibelt på ett sätt. Men såklart så har ju hela det här lyckliga äktenskapet, det har ju byggt på att man har ganska grova tillyxade idéer om vad vetenskap och buddhism är. Så det finns ju väldigt många olika skolbildningar inom buddhismen, och vetenskapen är ju inte en enda sak. Det är ganska stor skillnad på metoder som en litteraturvetare använder och de som en fysiker använder och sådär. Men man kan i alla fall se att de här idéerna, de får liksom ett uppsving här också i mindfulnessforskningen. Och kan man se till exempel formuleringar som sådana att självaste Buddha egentligen kan betraktas som en vetenskapsman. Bara det att han var långt före sin tid och att han inte hade den utrustning som dagens forskare har. När man pratar om mindfulness så menar man att det här är inte, det är inget religiöst över det, och ingen som ägnar sig åt mindfulness idag eller tar del av det genom företagshälsovården eller så behöver vara rädd att man liksom prackas på några sorts religiösa praktiker som man inte är beredd att köpa, utan att det här är sekulär teknik för mental träning. Och då menar man att det som är fokus för mindfulness, det är just förmågan till uppmärksamhet. Och att den har vi allihopa. Och den är universell. Och det finns inget buddhistiskt över det. Sen så kan man väl också säga att det här är ju väldigt amerikanskt, ska jag säga. När man ser på vilken forskning som bedrivs, så är det ju framför allt i USA som vi har mindfulnessforskning till exempel. Och over there så pratar man ju om the mindfulness movement. Och det skulle jag säga, det pratar man nog inte om på det sättet i Sverige. Men att på 60- och 70-talet så åkte en rad numera ganska kända då konvertitbuddhister över till olika asiatiska länder. De lärdes upp där och kom tillbaka till USA. Framförallt så lärdes man upp inom Theravada insiktsmeditation, kom tillbaka, började arbeta som meditationslärare och grundade olika meditationscentra. Och påfallande många av dem hade redan en terapeutisk bakgrund eller hade doktorerat i psykologi. Så den mindfulness som de sen kom att lära ut som att det här är buddhistisk mindfulness var så att säga en redan terapeutisk variant. Vilket också har gjort att det här lyckliga äktenskapet, framförallt kanske mellan psykoterapi och psykologi och klinisk psykologi och
och buddhism då, så att säga, har kunnat komma till stånd. Helt enkelt därför det som uppfattas som att man plockar in från buddhismen in i det medicinska och psykoterapeutiska sammanhang uppfattas som att det var vetenskapligt redan till att börja med. En som då har varit en viktig företrädare för det här mera sekulära varianten av mindfulness, John Kabat-Zinn. Han grundade en klinik som kallades för Stress Reduction Clinic at University of Massachusetts Medical School 1979. Han var själv molekylärbiolog men gjorde en tvärvändning i karriären och fick gehör för att starta en sån här stressreduktionsklinik. Och där gjordes då de första försöken med att hjälpa olika patientgrupper som led av olika problem. Jag tror en av de första studierna handlade om patienter som led av kronisk smärta. Och det handlade ju inte om att bota dem utan att man skulle lära sig ett annat sätt att förhålla sig till smärtan som kunde hjälpa en. Om man sen ser på, just det, och Kabat-Zinn är ju också en sån här person som flera svenska läkare och terapeuter har gått kurser hos och sen lär ut mindfulness här i Sverige. Om man ser på hur det vetenskapliga intresset då har ökat så ser man att under, det här var slutet på 70 och sen 80-talet då puttrade på i väldigt, väldigt begränsad utsträckning och sen på 90 började sakta öka och sen runt 2000 och efteråt så blir det en explosionsartad ökning av antalet vetenskapliga arbeten som publiceras om mindfulness. Och från början så var det framförallt medicinsk forskning och inom klinisk psykologi. Och nu så sprider sig det här så att nu har vi även forskning inom pedagogik, företagsekonomi, organisationsforskning och lite andra ställen. Och där har man ju, när man läser in den här typen av arbeten så kan man se att det finns ju en väldig förvirring ändå vad mindfulness är för någonting. Och det blir ju väldigt viktigt på något sätt när man ska genomföra studier. Därför att om man inte kan definiera vad det är, då vet man inte riktigt hur man ska lägga upp sina vetenskapliga studier. Och vet man inte det, då vet man inte riktigt hur säkra mätningarna blir. Och då vet man inte om man får tillräcklig evidens. Och då vet man inte riktigt om man har tillräckligt på fötterna för att sen rekommendera att man använder det här i olika sammanhang. Så det finns idéer om att mindfulness är en egenskap eller att det är ett sinnestillstånd eller att det är en process. Det finns de som menar att det här är framförallt någonting som man får först efter att man har tränat sig i mindfulness. Andra menar att det är medfött. Så det finns en ganska stor spridning här. Och det gör ju också att det har blivit mer och mer diskussioner om vad säger de här resultaten. Och många studier har ju varit effektiv eller visat att det här hjälper den här patientgruppen. När vi gjorde det här försöket så där. Samtidigt så kan man säga att det har blivit fler och fler såna översiktsstudier som försöker ta in vad säger resultaten i stort. Där man menar på att hela området lider av vissa problem som kanske alla nya forskningsområden lider av. Att man har inte tillräckligt mycket studier. Att man har jobbat med för små grupper, för små populationer. Att man inte har kunnat mäta långtidseffekter. Att man också har varit väldigt beroende av det man kallar för självskattningsmetoder. Där man själv får skatta hur mindful man känner sig och sådär. Vilket inte alls ses vara helt tillförlitligt alla gånger. Och så det finns många sådana här knäckfrågor då. Samtidigt så har vi haft den här vågen då och delar av det kan ju bero på att mindfulness till exempel då har tagits upp inom har ju inte legat så här på marginalen, det är inte komplementär och alternativ medicin i huvudsak utan till exempel så har det plockats upp inom KBT, alltså kognitiv beteendeterapi. Och där har vi då mindfulnessbaserad kognitiv terapi som är ett av de här, det har modellerats på Kabat-Zinns stressreduktionsprogram. Men
är då designades för att hjälpa patienter med medelsvår eller svår depression som återföll i depression. Och det här är ju då ett av de mera välutforskade mindfulnessprogrammen som då finns och har gett goda resultat. Så, men att det har tagits upp inom KBT spelar ju viss roll, för att hela det familjen av terapier har ju haft vind i seglen under de senaste, jag vet inte, kanske 15-10 åren i alla fall. Och i Sverige så var det ju Socialstyrelsen som 2010 kom med riktlinjer om hur man, vilka behandlingsmetoder som är att föredra vid behandling av depression och ångest bland annat. Och KBT hamnar väldigt högt där. Och gör så även i flera andra länder. Så att man har kunnat på något sätt docka ihop med ett område som redan har haft hög trovärdighet och vind i seglen. Ett sånt där annat område då, om jag nu var klar med den här punkten, jag tror det, är då neurovetenskapliga arbetena. Och här så har vi en annan typ av forskning, och det man ägnar sig åt här, det är att försöka mäta och se vad som händer i hjärnan när vi mediterar och ägnar oss åt mindfulness meditation. Så det handlat om att med nya brain scanning metoder och hjärnavbildningsmetoder kunna se mönster som är typiska för just mindfulness meditation. Och att också se huruvida kortvarig eller långvarig meditation faktiskt leder till direkta förändringar i hjärnan och hjärnans struktur och funktion. Och det här hänger ihop med den neurovetenskapliga idén om neuroplasticitet. Alltså att hjärnan är inte fixt och färdig efter en viss ålder, utan att den också förändras i respons på våra egna erfarenheter. Och då blir det ju intressant att se, ja, men om man mediterar, vad får det då för effekter? Och en sån här väldigt, väldigt uppmärksammad studie har varit just med buddhistmunken och molekylärgenetiken Mathieu Ricard, som för några år sedan ingick då i en studie där man mätte just den här aktiviteten, och då nyhetsrubriken efteråt sa att det här var the happiest man in the world, därför att man hade aldrig fått såna höga mätningar som på honom. Det var då gamma aktivitet som man mätte. Och att det då skulle då aktiveras på ett sånt sätt i hjärnan att det motsvarade hur det är när man är lycklig. Så därför happiest man in the world. Så att hela 90-talet kallades just för the decade of the brain. Och även här har vi ett sånt här område som åtnjuter stor trovärdighet. Och här har det också funnits ett intresse för mindfulness som säkert också spelar viss roll för den spridning och som mindfulness har fått. Sen så finns det också en annan nykomling på under 90-talet som det som kallas för positiv psykologi. Och det finns alltså ett visst överlapp här i vad det gäller mindfulnessforskning just mellan positiv psykologi och neurovetenskap, där man har velat se just på mindfulness också som en teknik, inte bara att lättare klara av stress eller svåra sjukdomar, utan också som ett sätt att hitta större välbefinnande, hitta autentisk lycka, utveckla sin fulla potential. Så att det finns också böcker som har kommit ut som har den här positiv psykologi, neurovetenskap, som just pläderar för det här att du ska rewire your brain for happiness. Att man genom meditation kan förändra hjärnan så att man faktiskt svarar bättre på positiva erfarenheter och får därmed ett bättre liv, och att det här också kan förändra hela världen till det bättre. Och så. De här resultaten och den här typen av forskning hittar man också, tycker jag, oftare i en hel del självhjälpslitteratur, där det också handlar mycket om individens förmåga att själv skapa sig ett nytt liv. Och så. Ja, det var det, bilden till det. Så tänkte jag avsluta med att när jag liksom ser på det här området nu, så tycker jag ändå att jag kan urskilja en
en mera utbredd diskussion om en stundande eller kanske redan pågående backlash. Och det här är ju då en diskussion som pågår på många håll. En rör till exempel då att det här kan vara att dels att man har övertolkat de vetenskapliga resultaten och kanske gjort det i för hög utsträckning. Att man inte kan pröva mindfulness på alla typer av människor i alla typer av sammanhang. Till exempel personer som har genomlevt traumatiska händelser. Och att det kan vara direkt olämpligt då, särskilt om det leds av en icke-legitimerad psykoterapeut. Sånt brukar tas upp från vetenskapligt håll till exempel. Sen finns det många som menar att eftersom spridningsområdet är nu så enormt brett, vad är det egentligen, vad blir det här då egentligen? Då måste det ju vara någonting oerhört utslätat. Så det är en annan sån här misstanke som finns. En tredje kan man väl säga kommer mer ofta från buddhistiskt håll, där man menar att det här man har gjort nu, när man säger att nu tar vi det här och så kallar vi det en sekulär teknik för mental träning. Och så stoppar vi in det i alla de här sammanhangen för att man ska kunna mäta det så korrekt som möjligt. Har gjort att väldigt mycket har förlorats i den här översättningsfasen här. Och att man helt har glömt den etiska kontext i vilken mindfulness befinner sig när vi pratar om det i buddhistiska sammanhang. Och att detta är någonting oigenkännligt det vi pratar om idag. Och sen naturligtvis en diskussion om att den här är en sorts kommersiell förvanskning av vad mindfulness kan vara eller borde vara, som har blivit när man kan köpa mindfulness-appar hur många som helst och köpa mindfulness-smycken och vad det nu kan vara för någonting i den vägen. Och sen tänkte jag också, som övriga talare har gjort, bara peka på en bok som faktiskt kom förra veckan, som är en bok som heter Mindfulness, tradition, tolkning och tillämpning, och där jag själv har skrivit ett kapitel, och som är, vad jag vet i alla fall, den första boken om mindfulness på svenska som har just en sorts problematiserande, mer kulturvetenskaplig utgångspunkt. Men vi har också flera humanister som skriver det här, men vi skriver också tillsammans med läkare och terapeuter som använder sig av mindfulness i den boken.